koronakroken. Nummer 19. Og av tog at det korona og det så sur om det, så hører det S-U-R-A, surasuppe. Som folk kallar den for cold skål. Men förskål kallar man det bara för surasuppe. När man ska göra mat ska man vaska massa om händerna. Vaske läkva, vaske handtabäck, vaske tumlar och mittlom fingrarna, vaske skövningar och fingrasnipparna. Så skål det är, så skål det är, så skål det är, så skål det är. Jag brukar ta citron och vaniljsocker och 3 ägg, socker och råa och surromjölk. Nu sätter vi roman in i kylskåpet med vi gör allt. Nu får vi att putta äggen och vi tar finns det från om jag appa och hvis man inte har några hönor så kan man bara köpa Richard ägg. Pasteuriserade. Vi skulle puska äggene och sockret. Nu ska pojken ta en liten blötdisk. Har man köra vaniljsocker. Så läs nu är det gott. Jag kör ju flöjser. River citronskal. Om man väntar med citronen vid till man ska inte riva upp att det skit. Man ska minnas till att pilka stenarna ur. Så, nu har jag pilkat det. I halvtid att jag kör det lite smarre. Hvis man har glemt mjölkna av barnen så kan man gott bruka den till surasuppe. Och hvis man är omgång surramjölk så kan man gott köpa. Akkurat som vi har gjort.
att riva skalja och vi kurrar som vi här. Han ska nu köra helt och krossa saften upp. Krossa ner i hånden som man fänger steinarna. Nu tar man gödselklättar så ska man vita att det ska mer citron eller mer vanilja eller också så nu får vi inte smaka. Ja. Smakar som onsa. Jordbär, cornflakes men om maten är bäst chipskex, eller franskbrödterningar vid socker och panna. Jag är inte sur. Är det kört? Nej. Basil, akkurat som omsa. Ouch!